Marcus Andersson, ACF Workout 5, Quarter Pilots och Körbörsklasset Nordic. Här har vi en herrstång, 20 kilo och 20 kilo. Det blir en härligt tuff workout, timecut 9 minuter. Ska vi sätta igång nu? Ja. Ja, det räcker med att fokusera. Okej. Okay. 3, 2, 1, kör! Yeah.
köpa av det.